Tjena Max Nyman och välkomna till ett nytt avsnitt av Super Mario 64 Race. För Elias och Nikita. Det känns som lite fel spel, men ja. Lite fel bara, men det är lugnt. Men fan, det måste vi bara köra för skojs skull någon gång, Marcus. Antingen Mario 64 online eller Mario 64 split screen. Ja, jo, i sig. Jag körde det med Martin Bum, en video på det. Det var fan kul. Det är väl Mario som Mario så. Alltså, gjorde Martin Bum är ju värsta Mario 64 nooben. Ja, jo. Men det var ändå kul. Jag har aldrig spelat det så. Hoppar ni först eller? Jag vill inte dö. Jag hoppar först. Men fan, blå jävla... Fan, hoppa inte först. Fan, vad håller ni på med? Vad fan, sluta ta hon aldrig. Men vad, sluta ta aldrig. Vad fan håller ni på med? Hon tog allihop. Vad fan? Fan, tog upp skalet och kastade i ansiktet. Hoppa. Och du trycker ner mig. Ja, men fy satan i gatan. Den här Luigi ska ju bli en outcast i Mario-universumet. Fast alltså, vi har ju sagt att jag vinner om vi inte klarar. Åh, du tänkte ta här med. Vilken jävla jävla. Jag vet inte vad vi ska. Inte heller. Men hoppa bara. Det är säkert bra. Nej, fan, det var inte bara hoppa där. Nu, du kan ju fuska genom att kolla på våra. Aj. Ja, du har henne. Jag fan rätt på Nina. Skulle man bara ta leap of faith? Man skulle ta ett leap of faith, ja! Men vad fan... Jaha, man måste ha högre fart och hoppa från höger. Exakt. Så det glömde jag nämna bara. Ah, du bara råkar glömma liksom. Bara exakt, men jag klarar det nu. Kritisk. Men vad fan! Åh, nej! Fan! Ja, du, the fight is on. Testar ni gå ner i pipesen förresten? Nej, jag tror det är någonting sånt för att det är oändligt långt. Jag testade höga, men det gick alltså, inte. Vem är den här jävla Luigi? Du kan inte bara skicka rakt mig in i enemy direkt. Alltså det här är ju, ja exakt Marcus, du har ju rätt. Det är nog pipen. Men vad fan så tar de min svamp i jäsa? Ja, det var fan rätt åt. Vänta, nu kom den här fram igen. Nej, fan, jag kan undrar varför. Det kanske var så att det är jag som är här. Var det pipen? Nej, fan, hade jag lyckats ta mig ner där så hade det varit asnyggt. Men vadå? Det är inte pipen. Det måste vara hemligt block någonstans. Ja, jag har kollat början bara för hemliga block. Men banan är ju lång så det är svårt att kolla liksom över. Oj, jag dog. Ja, akta dig för Luigi var det nog den. Åh, där! Ja, hittade du något. Banan. Ja, de tänkte att man inte skulle klara hoppa över det här överhuvudtaget alltså. Men det gjorde vi. Åh, den här gröna masken är min. Nu fan, den här gröna masken är min nu fan. Vad håller du på med? Vet du vad det är? Jag ser inte masken, vart är den? Åh nej, vad min största fiende? Nej. Den här, tryck ner dig. Nej, vad fan, sluta, nu får du ge dig alltså. Upp! Åh! Oh. No! Hade jag hoppat på den där? Nej! Varför går den så hela jävla tiden? Kan vi inte bara hoppa på de här sätt? Ja, men jag vill inte riskera det. Okej, det där känner jag att det var... Nu gick Matrix i slow motion alltså. Oh. Marcus, om du vinner! Det gick! Nej! Hejdå! Ska jag ta leap of faith? Jag vågar inte. Jag vågar inte. Eller jag måste ju om jag ska vinna. Åh! Oh, här är målet! Yes. Nej, du klarar det! Fan också. Du skulle ta en leap of faith där du vunnit. Ja, men jag var ju liten så jag hade, det var där. Jag såg att det var lite så här spikies där och jag ville inte råka. Ja, du såg en liten spik och då var Elias rädd. Jag måste ju då leap of faith emellan två sådana och sen hoppa direkt igen. Den jävla masken var inte fin. Jag förstår att den spiker läskigt, det är lugnt. Ja. Det kan ju råka hamna liksom någonstans. Men kolla hur taggad jag är nu på att vinna. Ja, jävligt taggad. Åh nej, vad är det här? Impossible. Possible level, okej. Okay. Ja, impossible level ska vi vinna. Fan, vad bra. Det här ger mig bra hopp. Åh nej, det kommer en nyckeldörr som går tillbaka till början. Alltså, då är det bara gå in i dörren igen. Ja, du körde leap of faith från början. Ja, det var inte bra. Jag var tvungen att testa. Och det är bossar här som... Ja, det är det de menar med impossible level. Att det är för asmycket bossar, va? Fast ingen clear condition, eller... Alltså, om det är typ så här 7 nycklar i rad så blir jag ledsen.
Jävlar, de bästa... Ja, de värsta Beyblades här igen från början, som man kan komma med. Ja, men man kan komma över. Bara. Ja, men för att jag drog dem lite bättre. Nej, säg. Okej, bra. Alltså... Ja, nu hur långt går ju de här bossarna? Nu har jag en nyckel. Ja, jag har väldigt många nycklar. Vad fan, har du dödat alla bossar? En del. Men vänta lite. Då ska vi ju öppna dörren i början, så kommer vi antagligen till slutet. Här har vi asmyn nycklar. Ja, det men var en osynlig boss, så man kan inte... Nu går det verkligen segt. Ja, alltså. Jag känner det. Ja, men om det är Nikitas internet som går segt, så är det nog ännu segare nu på grund av att det är så mycket bossar med AI liksom. Som ja, för att det går jättesekt nu och jag kommer inte vidare för jag har inga fler nycklar. Nu får jag till och med en laddningsgrejen i hörn. Ja, jag får också den. Så... Oh. Alltså, ja, det här måste ju, kan ju inte vara bara på grund av banan. Det måste ju vara... Ja, det kanske är på grund av andra grejer. Men var är nyckeln någonstans? De flyger ju i bubblan nu. Nej, nu har jag en på mig. Ja, men hoppa upp tillbaka här. Ja. Alltså, jag står just jag nu. Inte. Men hämta en boss. Så du kan hoppa på den. Ja, men jag tror att jag typ dödade sista bossen. Nej, kolla, där har han. Han är jättefin. Jag får göra så här pro gamer move här. Men han kommer ju hoppa igen och sen hamna ovanför mig typ. Nej, han studsar. Ja. Ja, men det är bättre men, istället. Ja, men... Där kan du klara det. Nej, det är han på kanten. Ja, du måste vara på andra sidan. Och så dog han, ska du med. Hur klen Nikita. Är han? Nikita, vad är det borta vid dig? Massa dörrar, du, men jag har inte tillräckligt med nycklar för att komma igenom. Jag hoppar ner här. Hoppa på mig. Men vill du att jag ska öppna? Eller vill du sno alla mina 10 nycklar jag har? Ja, det beror på lite på mig eller inte. Kolla. No, men jag tror inte det här. Start over. Ja, det. Men du bara hoppar okay. Över. Vad fan är dum alltså, i huvudet eller? Det där var inte det jag var. Marcus, nej. Ja! Nej! Alltså vänta, det där var inte alls var jag var någonstans. Det var någon annan väg. Oh, what? Jag hade massa såna här låsaker bara fast på en annan väg och där var det högre väggar. Ja, men det var väl alla längst åt höger. Jag sprang aldrig längst åt höger så jag såg aldrig hur det såg ut. Nej, så jag tänkte, jag stod typ där och väntade på er. Men ni kom aldrig. Ja, men du överlevde hela vägen till höger. Ja. Det gjorde ju ingen av vi. Jag fick typ 7 nycklar eller något, men räckte tydligen inte. Nej. Det var, fanns ingen nyckel till frihet där borta. Nej. Vi måste rida Yoshi. Jävlar. Oh. Oh, alltså jag gillar att rida eller dör Yoshi. Eller bara hoppa. Ja, du tog nyckeln och gick ner. Jag måste ha Yoshi. Gå tillbaks för fan! Nej, så tar du min nyckel! Jävla skit! Men jag vill också fast kommer vi kunna klämmas in där? Eller? Ja, du vill hoppa på... Åh! Oh, det fanns någonting där uppe. Vad är det som man går hit åt? Nej! Nej, den hade jag kunnat göra, men du kom där. Wow! Nej, men hon har ju sån där jävel! Fan, hon är så jävla MVP! Nikita, gå inte vänster upp. Eller gör det så kommer du före Marcus. Varför får inte jag en Yoshi för? Vad är det för diskriminering? Jag hämtar dig, Nikita! Nej! Nej! Jag har ingen nyckel. Du har ingen nyckel, nej. Jo, du har en nyckel. Jag är fan en nyckel. Nej, jag ska inte... Men varför öppnar du inte bara dörren som är i början för? Jag öppnar den här dörren. Oh! Ja, fan vilken bra dörr, Marcus. Nej, min Yoshi försvann. Men du, det finns säkert fler nycklar. Nu får du sluta vara så jävla petig, alltså. Men åkte ni här nere? Gick ni in i pipen? Jag tappade bort min Yoshi. Nej, det gjorde du inte. Ja, nu fick jag en till nyckel. Från kommer inga fler Yoshi, eller? Åh, jävla här är en snubbe. Wow, gick ni ner i pipen här, eller? Ja, nej. Men nu är ju Bowser här och säger hej. Ja, och jag tappade bort min Yoshi. Jag tror att den i början är vägen till frihet. Här kommer du att body slamma mig. Jag fick ju en här nu. Ja, du har ju nyckeln. Varför fan tar du inte bara... Ja, för jag trodde att den dörren skulle gå till döden liksom. Kom hit, nyckel. Kom hit, nyckel.
Träff med dig. Så du... Nej, men nu är ju blocken borta här. Ja, nu är det ju kört för oss. Ja, nu är det kört för alla. Nu kan vi inte. Om inte Nikita får fan ha Yoshi någonstans. Nej, jag har ingen Yoshi här. Nej, ja, men då är det give up. Det jag flyger runt och letar efter. Då kör vi en give up nu. Varför öppnar vi inte bara första dörren? För det var du som tog nyckeln och gick ner i pipen. Du klagar på oss att vi inte öppnar den. Nu är jag nyfiken. Tänk om den dörren hade gått dit. Okej, jag är Toad blå. Jag ska, nu efter så här 100 avsnitt så ska jag börja kolla vem jag är innan. Ja, det borde jag också säga. Nu är jag grön duschen. Eller just det är bara duschen brukar vara grönheten. Ja, du är duschen. Okej, ja. Vi borde ha namn för den. Det är Mario duschen och svampen. Ja, den där andra som ingen vet. Och här ska man hoppa så. Nej, ska jag bara. Wow! Men vad fan, hur var de högt upp på varandra? För jag kan inte studsa upp på en kopa. Åh, oh, nu dör jag den. Det är någonting som spånar där inne. Jag aktiverar en P-switch. Åh, är det one up? Nej! Jag såg den inte, jag bara hoppade upp och undrade vad som fanns där. Åh, nu har vi Zelda grej. Men va, hur kom den upp dit? Dit! Hur kommer ni upp där? Hur fick du den, Marcus? Jaha, jag kommer upp. Ja, den faller från himlen. Jag är blå! Yes! Nej, du är blå, för fan. Det är min största dröm, typ. Oj, men jag hoppar in i första intag. Nu är det värsta sämst. Oh! Nu måste du flytta på dig, för jag är ju den med power. Ja, fan, ta jag power då. Nintendo power. Du är sämst med din power. Ja, men jag är ju... Vänta, jag måste slå en... Whoop! Nej, whoop! Din jäkel. Whoop! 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 Du måste göra det här så här. Jag tänker inte flytta. Okej. Okej, jag får slå upp dig och sen får jag hoppa igen liksom. Ja. Mm. Vad försöker ni göra? Och sen måste jag hoppa direkt. Oh, okej. Åh, oh, jävlar, du hann innan den jäkeln. Vänta, nu ska du slänga... Kolla, jag också till power nu. Nu kan du bara dra det. Och så slänger jag en bomb. Du, den här banan är ju grym. Ja, jag var för långsam. Vänta. Men Marcus, du fan, sluta knuffas. Jag måste ju slänga upp en... Nu får du fan ge det alltså. Varför får jag inte vara med? Kolla, den var nästa rätt. Ja, men fan. Men du är sämst för detta. Kolla, åh nej. Det var närmare än vad din var. Men vad fan. Oj. Ja, men vänta lite nu. Är det dit vi ska? Nej, vi ska stå här. Och sen... Ja, men vadå? Kan inte jag bara gå vidare? Jo. Ja, men aha. För att den drog ner en vajn gjorde den. För att inte ta skada. Exakt. Nu hoppas... Nej, vad skojar du med? Jag tog skada. Du sa att det var en vajn där. Du dog! Jag höll uppåt. Jag svär på mina båda ben alltså. Fan, hur kan du dö för det där? Det var ju hur lätt som helst. Varför hämtar du inte Link för? För att jag bryr mig inte om Link. Han behövs inte. Jag gillar Mario mer än jag gillar Link. Det är blasphemy. Flytta på dig. Flytta på gröna dig jävla. Gröna fake Marios lillebror ingen bryr sig om. Jag är här nu. Ja, men snygg. Jag slänger ner en bomb. Ja, vafan, varför du tror att du är någon jävla linkkaraktär? Åh, vem är det som slog på P-switchen? Vilken bra. Jag. Tack, nu behöver inte jag slå på den P-switchen. Jag var vid. Men jag har... Jag vet inte hur jag ska ta mig förbi de där röda sakerna. Ja, jag ska använda skölden för att blocka. Okej, man måste vara Link i nästa del förresten. Så du måste behålla den där nu, Marcus. Varför säger jag det till dig för? Jag menar, varför säger du det till mig? Ta skada och fortsätt att slösa all din tid du har i världen. Oj. Fast nu måste du pricka den där med din pilbåge. Nu dog jag. Det var svårt. Vänta, kan man skjuta därifrån? Det är ju pilar över hela skiten. Ja, men fan, jag ser inte pilar. Pilar är osynliga. Ja, åh, här ska man göra så här. Cool. Ja, jag hoppas du har ingen aning om hur fan det använder. Fan, jag tappar mitt svärd. Ja, jag får ta lite om. Fan, du vet hur använder skölden. Man fick ju till och med en ny det. Vi kommer till den. Yes! Nej, jag hann inte skjuta hela piljävel. Åh, vänta, jag får göra det här igen.
Ja, fast nu är det inte Link längre. Men man fick Link där uppe, så du behövde inte ens vara Link. Ja, men du kommer ju, ja, då måste du damage boosta bra som fan. Eller hoppa bara för varje snubbe. Ja, det försökte jag först och det gick inte. För blåa... Fan! Blåa plattformen är för långsam. Fan, vad dålig du är. Kommer det ny? Jag vet inte om det kommer en ny eller om det bara kommer en ny när jag respawnar. Det kommer bara en ny när jag respawnar och sådär. Fan, den här banan är så stressig alltså att jag håller på att typ nysa. Men du sa att den här banan var bra. Den är bra. Den är bra. Den är bra. Men stressen liksom så här, like I would say, tar kål på mig. Ja, jag har typ gett upp med den här för jag vet inte riktigt vad jag ska göra. Ja, det, den är, om du inte vet hur du använder Links krafter så är det lite svårt. Men... Nej, men vad fan, jag fick den inte då! Vad skojar mig? Jag lyckas ju inte ens få någon. Ja, där följde ner en massa pilar och grejer från någon där uppe. Ja, för fan vad skit. Du måste sätta den perfectly. Okej, nu jävlar. Ja, men den stannar inte. Jag måste vänta. Jag tror den respawnar för att du dog. Ja, det trodde jag med. Ja, nej, jag dog här. Ja, men nu måste jag dö för att jag folk kommer inte på. Ja. Va? Du fick den i fel synk och därför kunde du inte ens ta den. Vad fan, jag höll inte. Jag vill se till om ni vill ha en PS-switch. Jaha. Åh, jag vill snart ha det. Fast, ja, det är ett litet tag kvar. Ja, det är lugnt. Jag kan stå kvar här. Jag har ett liksom spart. Ja, fan, bra. Okej, okay, börja som PS-switch nu. Men vad fan, Marcus. Tack. Ja, nu måste jag dö. Fan vad gud, älskar den här måsten i ögat. Men, men vad fan, så gjorde jag fel! Men för dig är den ju stilla, för mig gick det. Ja, för att det är ingen som laddat rummet. Jaha. Men när jag går in, då har du redan laddat, eller när du går in, då har du redan laddat rummet. Eller jag, då har jag redan laddat rummet. Okay. Fan, jag är så jävla stressad, jag hade kunnat fan gå och käka en McDonald's. Isjävel. Okej, okay, nu är jag här först. Okej, du kan slå på PS-switch. Nej, men va? Det var en 50-coin. Om du kan, annars gör jag det nu. Jag kan inte göra det nu, men... Det gjorde jag det. Hon gör det bara till business partner. Nej, rättare sagt så står jag på ett ställe där jag inte kan göra det. Jag borde ha linkskrafter för att kunna skjuta en pil för att kunna komma vidare, tror jag. Men exakt, jag har business inte partner. Så att jag kommer inte vidare. Nej, men ge mig en ny då! Åh! Va? Fast nu kommer jag inte få ett nytt svärd, men jag tycker vänta här, känner jag, kanske. Eller? Jag är på väg nu. Alltså, ja, ni får alltså, gärna få ändra den där, för att... Alltså, det var det att jag förlorade, jag fick inte det nya svärdet, för att jag dog liksom sen en halv sekund efter. Men jag gave my bets till att Marcus klarar det här. Bara ner, okej. Okay. Och den är den. Du ska inte slå på den. Nej, jag vet, men jag var över det. Och så bytte du tillbaka för det precis det jag behövde för att komma vidare. Där hoppade jag. Nej! Jag... Ja, jag vet inte ens hur jag failade. Jag kör dem. De satte svärdspånet för lågt liksom. Wow. Fan, det här ser ut att bli en poäng till Nikita. Ja, om vi kör på det sättet fortfarande. Vi vet ju inte om vi... Vi kan fortfarande göra det, men jag tänkte, vi har inte sagt de reglerna i det här avsnittet. Så. Nej, just nej, jag vet inte. Jag vet inte vad vi kör. Och det här är fight till döden alltså. Alltså, jag försöker lära mig hur spelet funkar. Det är väl ungefär det jag bryr mig om. Nej, men oh! Var det var nästan bra timing. Oh, fan, vad drygt. Din lilla jävel alltså. Varför är det snubbe här? Du har lite tid på, fan jag dog. Nu kommer du ju klara. För det här är ju hur lätt. Nej, det går inte! Nej, du måste skjuta tidigare, den slog i taket. Nej, alltså den åkte in, gjorde den. Jag såg den åka in. Ja, då vet jag fan, inte. Och jag sköt skittidigt innan, men då sköt jag i golvet. Vet du. Det är fan, ja, det är poäng till Nikita. Okej, då kör vi. Och vi har precis råd med en bana till. Betyder att alla kan vinna den här banan? Om vi inte klarar av banan, då kommer Nikita vinna. Om vi klarar av banan så kommer någon av oss vinna. Det är...
Ja, fan, du har ett halvpoäng också för Polen. Ja, så det kan bli lika för någon vinner och jag får också ett halvpoäng. Det är fan spännande alltså. Fan, jag som hade one-up på den också. Ja, just det, du fick inte den bara för det. Jag är Mario. Ja, nu är jag där. Jag är blå. Dusch. Är du dusch, Luigi? Ja. Ja. Om du borde hålla det. Blir man en specifik person så måste man bete sig som den personen är. Så du, är man dusch, Luigi? Katt. Liksom. Katt behövs inte. Oj, det var... Jaha, men fan, varför var ni inte död förut för? Nikita, flytta bort. Wow, man behöver ingen katt när man är grym! Jag har varit klämd mellan bombs. Fan, det här är ju inte bra. Hur kommer man vidare här? Du walljumpar liksom, eller hoppar du? Jävlar, jag vinner nu. Men jag kommer ju bli klämd mellan dem. Fan, Marcus, du får gärna dö. Jag dör aldrig. Ah, fan, jag var för långsam. Jag vet vart du var nära på att dö utan kattgreja. Och jag failade. Oh! Fan, det här ser ju inte bra ut. Vänta, jag måste kolla om det var en one-up här. Haha, one-up! Fan, ja, det här. Jag tror det är kört. Jag tror Marcus kommer klara den här banan. Nej, men Nikita! Det är andra gången du studsar upp mig i dem. Ulla? Alltså, det var ju inte mening, men jag råkade studsa på dig upp i... Checkpoint! Fast vi var ju inte ens på samma sida. Nej, men vi möttes ju i mitten och då studsade jag på dig. Fast du hade redan klämt när jag var i mitten. Enda dompen jag inte var beredd på, den hade en sån här grej. Ja, oh, så man ska döda den sådär. Fan, oh. Jag failade. Ja. Oh. Oh, nej. Ja. Om jag hade bara fått cut power-upen hade den här banan varit så mycket lättare, men nu är Koopa såna där döda. Alltså, första försöket! Alltså. Det var både en win och en one-up. Om jag bara kunde konfira i början. Ja, oh, fan alltså. Du skulle bara varit bättre i det. Ja. Oh. Fan också. Oh, ja, jag vill tacka solen för att den lyser. Och Marcus, om du inte kollat ut dina fönster så har solen redan gått ner. Ja, men det lyser någonstans på jorden i alla fall. Det är för andra skulle jag gilla solen. I alla fall. Ta med upp om ni vill se mer. Prenumerera om ni vill se mer. Och gilla om ni vill se mer. Ha det så bra. Kolla på nästa video om ni vill se mer. Exakt, kolla på det. Ja, exakt. Det är bra val. Kolla på nästa video om ni vill se mer. Ja, ha det så bra. Hej då. Hej då.